Välkomna till sista svängarna på Nyhetsmorgon lördag. Och vi har, du är som en traväs själv, du står där liksom i... Vad frustar det idag? Ja. Vet varför. Du vad som är på gång? Har du någon aning om vad som är på gång? Ja, men jag förstår ju att det är en jättestor jackpot idag. Alltså det är... Idag pratar hela Sverige V75. Och nu sitter ni där och tänker så här, va? Jag brukar inte spela. Nej. Om du någon gång ska vara intresserad av V75 och titta på det programmet som jag leder, så är det idag. Jag ska ge dig 120 miljoner anledningar till det. För det är nämligen så mycket pengar man kan vinna idag i tidernas största jackpot på V75. Men jag som inte kan så mycket, då, ja, utom det som du har lärt mig då förstås. Men alltså, det är väl ingen chans att jag kan sätta den där raden i alla fall. Det är klart, det är sådana som du som tänker helt annorlunda. Säg ett nummer och en avdelning. Vem som helst. Avdelning 4. Ja, nummer? 7. Bra, den kan vinna. Absolut. Så svår är V75-omgången idag. Jag jobbar med V75 i 15 år. Jag har aldrig sett en svårare V75-omgång. Alla hästar som startar har en viss möjlighet att vinna. Och det brukar aldrig... Och vet du vad? Om du dessutom inte kan någonting och känner så. En krona räcker för att vinna dem där idag. Om du går till någon som säljer V75 och så lämnar du fram en krona, då får du en Harry Boy idag för 24 kronor. Så kan du vinna alla pengarna. Jag fattar ingenting, men jag har bara lärt mig att det som är för bra för att vara sant är i allmänhet. Ja, fast idag är det inte det. Det finns ett krux. Du måste ha med dig lägget. Glöm inte lägget. Och lämna in i tid. 16.20 ska V75-kupongen vara inlämnad. Och jag måste säga att det har varit en annorlunda vecka. Jag har aldrig i hela mitt liv varit så populär någon gång. Det ringer folk från när jag gick i skolan. Tjena du, det är Fredrik 8B här. Kan du, jag var ute i vinterdäck. Har du någon vinnare till V75? Helt otroligt. Jag hoppas ni är med idag när vi står igång 14.30 i TV12. Mm. Och så tänker du så här nu då. Ja, men det är ju ingen chans att jag vinner alla de där pengarna. Nej, men ring någon som kan någonting om V75. Spela med mig då, eller någon du känner. Därför att möjligheten finns, och jag har ett bevis på det med mig. Mm. Tillsammans med Hans Gelinskog så ska vi nu träffa gänget utanför Hudiksvall som gick tillsammans lira V75. Och vips, så var livet förändrat. Ja, vi börjar med en enkel rad var, och så lägger vi upp dem bredvid varandra. Så ser vi om vi tänker och tror på samma hästar. Och hur var det den här gången? Den här gången hade vi 4 hästar som var A-hästar som gick in, som vi hade bestämt oss för. Och det var ju Västerholms i första, Rorin, Heavy Sound och OnTrack Piraten. Så det... 4 rätt på enkel rad. Ja, så det är ju grunden till att vi lyckas det. Vi försöker ju tåta ihop tillsammans och sen slutar det. Det ska ju vara en summa vi ska vara på. Och när vi är där, vi kör, vi är nöjd. Och den här gången, vi sa det, vi var sjukt rätt på den här gången alltså. Så det är du Andreas och Christer Dolk som är genierna bakom systemet? Ja, den här gången var det där. Så du ser loppet var då alltså? Inne i tränarrummet vårat. Och så, på mobilen? Jajamän. Halvdålig täckning, men det funkade loppet. Man blir nervös. Man såg att man förstod att det skulle bli mycket pengar. Men inte så där mycket pengar. Och så att jag gick runt i vardagsrummet. Så jag dyker ner bakom fåtöljen och säger Maja, men ska inte titta på loppet? Nej, jag kan inte. Jag är så nervös. Sen hör jag vet att han säger, ja, och så piraten på gången 4, då skrek jag bara, kör, och sen, ja, var det ju sagans där. Trackpiraten går ruskigt bra in i kurvan. Kom igen då! Såja! Kör! 13 om Trackpiraten är på väg att avsluta den här omgången. Han är favorit och det kommer ändå att ge stora pengar på V75. Det här sätter om Trackpiraten. När fick du beskedet? Ja, vi fick ju vänta att utdelningen kom på tv:n då. Och vad var känslan då? Ja, jag visste, jag bara skrek. Fattar ni, så är vi miljonärer. Det är helt sjukt och det kommer väldigt lägligt. Har du sjunkit ner hos dig? Nej, jag tror faktiskt inte det än. Jag har fått in pengar på kontot och så, men jag har inte sjunkit in riktigt än hur mycket pengar egentligen är då. Nej, det är helt stört. Det är overkligt så sett, men riktigt kul. För jag vet ju att en del av dem som har varit med i gänget har haft det lite tufft och sådär. Så att det är jättekul för dem. Men sen ringde jag och pratade med Andreas flera gånger på kvällen. Och efter en timme, en och en halv, så skickade han en skärmbild på kvitton. Han hade fått det och stod det 9,9 miljoner där. Det är mer glädje att dela ut de här pengarna. Och som vi har pratat om förr, det är någon kille som kanske missade jobbet.
några är pensionärer som är med. Och sen, ja, det förändrar ju för alla. Det är ju, det är otrolig känsla. Jag köpte en ny bil i tisdags då, veckan före. Oj! Ja, och det var ju första jag sa. Vi la in lite kontanta pengar, 150 000, och så hade vi 210 på lån på det. Det var ju första jag sa, nu ska jag betala av bilen direkt. Så att då har man en bil cashad på gården. Så att, och ändå har man 700 kvar, 1000. Ja. Är det något speciellt du tänker på spontant som du kan göra för nästan en miljon som har trillat in? Ja. Ja, faktiskt. Jag har varit less på farsan nu hemma och sa att nu jävlar ska vi köpa en ny skoter. Så jag ska ha beställt en skoter. En skoter? Ja. Och den är beställd och klar? Den är beställd och klar. Och farsan var nöjd? Farsan är nöjd. Det är, men jag är så lycklig just att det gör skillnad för så många människor. Alltså nära och kära. Det är liksom, jag har inte köpt en andel där jag inte känner de andra. Det här känner jag ju alla. Så ni är ett gäng, sammansvetsat gäng alltså? Ja! Ja, ett glatt gäng där. Grattis till er. Och nu vill jag förstås veta, vilken är din rad? Är du med? Ja, jag är med. Här kommer jag antecknar. Den. Utgångsraden för min del på V75. Disco Volante, spik i avslutningen. Jag pratade med tränaren i morse när jag själv var i stallet. Och han var i stallet och sa, ja, jag tror han kan vinna idag. Och det är en skräll på V75. Du, tittar på oss idag? Halv tre. Ja, ja, ska göra allt för dig, Per. 18.00 till TV4. Och för plånboken möjligtvis då. Ja, exakt. Ska du vara med på det? Det får jag väl vara då, helt enkelt. Missa släng oss in en inte. Liten Harryboy.